önskar att du tände ett ljus med oss. Vi önskar att du tände hoppet tillsammans med oss. Jag heter Victoria Ahlén och jag är grundare till en non-profit som heter Common Ground. Tillsammans har vi ett mål att samla ihop 20 000 kronor till före detta 300 gatubarn på Tangiers gator som idag är i en säker, varm, trygg miljö på Darna. Tillsammans kan du och jag bidra till deras fortsatta verksamhet. Ge dem ännu mer utbildning, ännu mer säkerhet. Kom den 28-29 november till Onsala båt- och sjöfartsmuseum. Tillsammans gör vi någonting varmt och positivt. Men jag älskar dig.